BF9 eller 10, det grundvisar elevernas åldersfördelning vid en skola. Så ser ni där. Det är 17-åringar, 16, 15 och 14. Och hur många är de? Hur många elever är 16 år eller äldre? Så har vi i A där, 16 år äldre. Här är det 250. Så 250 är därmed. Den här är bara 100. Nej, 50. 50 bara här, eller 50. Så det var så vara 300 elever. Ska vi titta på B. Hur många elever går på skolan? Så har vi 14-åringar är 200. 15-åringar är 350. Och den som vi fick redan i A är 16-åringar och 17-åringar är 300 stycken totalt. Så har vi 650, 850 elever. Okej, okay. Det är en stor skola, ungefär som i Gislaveds gymnasium. C, har vi hur många procent av eleverna är 16 år eller äldre? Den som vi fick från A, det är 300. Den vi fick från B, alltså hela skolan, 850. Och det är 850, 300 menade jag, dividerat med 850. Så får vi ungefär 0,353. Då är det ungefär 35,3%.